snabbslagen hörna. Och här var inte de med riktigt Norrköping, och då nickar AIK in 2-0 via Nils-Erik Johansson efter slarv då i Norrköping, som inte alls var med på den här snabbslagna hörnan. Och i den 88:e minuten så kan Nils-Erik Johansson göra 2-0 för AIK. Där gick det undan. Och Hauksson skarvar bollen perfekt till Nils-Erik Johansson. Och det är ingen offside eftersom Marcus Falk Olander står ner vid ena stolpen.